Katinka! Hopp om gång, ja. Stabil! Fint och stäm och fint pressa! Fint pressa! Framåt, hopp locka! Fint pressa! Nej, du ska följa upp! Kom nu! Lite mer mot fisten! Vad gör du? Helt avstånd! Hitta avståndet! Hitta avståndet! Nej, vad inte göra någonting med honom! Lägg ut henne! Hon måste komma! En kurs! Ja, Tina! Fortsätt åt hårdblocket! Sida till och pressa ner! Det är du som bestämmer! Ett avstånd! Ett avstånd! Blocka! Var med och följ upp med bakom! Tryck, tryck! Ja! Bra! Vila! Bra! Halv minut klar! 30 sekunder framåt! Lock undan! Fortsätt pressa! Fortsätt! 20 sekunder, hon får inte komma in! Du fortsätter om du vill pressa! 15, 5 år! Blocka! Snyggt! Tryck! Fortsätt! Sista 10! Blocka! Tryck genom dem och lyft händerna! Snyggt! Blocka! Sida till! Stoppa och pusha nu bara! Kom här! Hans, Hans!